Hej och välkommen till en video om AMT 160R. Det här är en av de mindre AMT-båtarna. Man kan kanske kalla det en entry-level-båt. En stryktålig båt gjord i glasfiber som har otroligt mycket stuvutrymme, är enkel att köra och handskas med och är tänkt för transport mellan stuga och hamn, fiske, vattensport, i praktiskt taget allt som du kan göra på vattnet. Enligt lag är alla båtar under 6 meter osänkbara. Men AMT har tagit det snäppe vidare. Den här båten är inte bara osänkbar. De talar också om en alltid till stranden funktion. Det vill säga den här båten hålls så pass uppe vid ytan att man kan köra den med motorn. Också om den värsta händelsen skulle kunna ske. Motoralternativen 40, 50 och 60 hästar erbjuder ett rikligt utbud av valmöjligheter när du vill åka iväg. Just den här modellen har en 60 hästars Honda-motor som ger den en topphastighet på upp till och med 36 knop med två fullvuxna ombord. Vikten på den här båten möjliggör att du kan transportera den på en trailer av minsta modell, det vill säga en liten trailer utan bromsa. Det här gör att du har ett verkligt fördelaktigt paket som ger dig bästa chansen att ta vara på de goda dagarna under sommaren. Jag rekommenderar varmt att du tittar på AMT-båtar och tar kontakt med din närmaste återförsäljare och bokar en provtur. Jag hoppas du tyckte om videon. Ha en bra dag!